fotbollsspelare som faktiskt inte knappt har klarat grundskolan och inte, alltså det är liksom, de vet inte alltid, långt ifrån alltid, vad det faktiskt är de gör liksom. Mm. Förstår du? Ja, jo, jag är klart jag fattar det du säger. Det här är ju arbetarklassens killar på riktigt, David, inte som du liksom. Absolut.